finns inga nyheter, det är fortfarande samma no-fly zone. Vad som är nytt är att området är avlyst för all flygtrafik, så man har bestämt att även civilflyg numera måste hålla sig härifrån. Förra uppdraget då är den officiella versionen är att Red 4 anklagas för att ha bombat ett fältsjukhus. Men Red 4 hävdar att det var ett helt giltigt militärt mål, men att det fanns Harriers i området som flög väldigt aggressivt, så att Red 4 hävdar att det förmodligen var marinkåren som är skyldig. Vidare så har Bordovisk milis frekventerat i nyheterna med delar av en GBU-12 som hittades i ett sprängt flerfamiljshus där naturligtvis flera civila skadades och dödades. Blue 4 naturligtvis hävdar att det var en ren olyckshändelse, att det inte var, självklart inte var familjebostaden som var målet. B-52 har genomfört ett kryssningsrobotanfall mot den bordovianska flygbasen där Brownwater lyfte från. Och det har naturligtvis skapat upprörda stämningar och det anses ha varit ett väldigt aggressivt move. Därför så har Red 4 levererat 4 kompletta Tor-batterier samt ett antal MiG-29 till Bordovia som för självförsvar. Var dessa batterier finns är inte officiellt, och var de här MiG-29 finns och hur många är inte heller officiellt. Red 4 hävdar dock att villkoret för att Bordovia ska få dessa är att dessa inte ska hamna i Abdovia. Yes. Blå briefing då. Förra uppdraget var i stort sett lyckat. Drönarteknologin bombades sönder så att det ingenting kom till Red 4:s ägedom. Sen att det slarvades bort en GBU var ju olyckligt. Så att det är bara att se till att inte det händer igen. Marinkårens förband var väldigt uppskattade US Air Force Thunder för sin insats. Och dagens jobb är att störa ett möte med milisledare som sker någonstans norr om Sukhumi och assistera en konvoj som ska ta sig från Okshamshira till Sukhumi. I området kommer det finnas en helikopter från FN. Det går inte att undvika att se att den är från FN, för den är gigantisk, den är vit och det står UN med stora bokstäver på den. Och så CAP är ingenting nytt där. Det är lite molnigt idag men inte överdrivet så. Förhoppningsvis inte så att det hindrar någon insats i alla fall, med 8 knop vind från syd till norr. Lightning då har ett spännande uppdrag. Ett gäng milisledare håller ett möte någonstans norr om Sukhumi och en agent har lovat att parkera en bil med en IR-strob intill huset där mötet håller hus. Men i själva byn där mötet finns är det så stor närvaro av milis så att han har inte vågat köra in där, utan han står utanför byn och pekar ut själva byn istället. Och eftersom vi inte har några, vad jag vet, IR-strobes i spelet så är det grön rök som gäller. Men man vet inte, eftersom han inte kunde ställa sig nära byggnaden så vet vi inte vilken byggnad det är. Och det här är alltså en civil by. Så vi kan liksom inte carpetbomba området utan slå ut huset där mötet hålls och sen lämna området. Liksom. Huset är målet. Och till det så har ni fått 2 GBUer var och en lightning-kapsel. Den här gången har ni även fått akan ifall det skulle behövas. Till något. Och ni får också hitta en radiofrekvens som funkar för er på eran COM2. Och ni pratar med orden på 270. Och det är typ någonstans i det här området som målet finns. Och det är också brytpunkt 2, om jag minns rätt. Några frågor från Lightning? Woodin Mother är i alla fall Sunrise, hör ni mig? Det var samma. Perfekt. Yes, should we klara taxa. Är det jag begär tillstånd så ser vi, kollar vi när vi kan sätta igång. Harriers är klara att taxa till banan. Vi är tacksam. Repeterar. Shooter, nu använder Lightning inte Thunder. Spelar ingen roll eftersom Odin inte hör mig. Direkt mot banan utan att passera in. Start kommer gå till precis som alla andra gånger med en högsäng. Får Odin söderut från er position längs kusten på nordlig kurs. En fyrgrupp. Vänner identifierar dem. De är på väg in mot no-fly-zon. Jag sätter min laser på till 1555. Så väljer någonting annat bara som borde det vara guld. Ja, copy. Lightning, ni har en taxi. Stopp, tillstånd. Contact. Full gas correct. Sander Odin, nedåt på Island. Kaderas för altitude. Slapp till auto och påbörjar högersväng. Jag tror jag har visuellt byn där nere. Jag ska börja ta avspana området med tagning på den. Ta en koppling. Bekräftat, jag har visuellt på byn. Massor av hus och de ligger nära varandra. Vänta, jag ser en lastbil. Vad som ser ut att vara en lastbil. Ja, flera fordon vid ett hus som ligger. Om du ser det huset som ser ut som ett H, snett höger ovanför det så finns ett hus med massor av militär hårdvara. Ser du det? Svar nej. Förhållande till gröna röken. Jag har inte ens sett den gröna röken. Upp längs med vägen längs den gröna röken. H-huset finns ovanför den gröna röken om man kommer från havet. Sen så snett höger ovanför H-huset. Så först grön rök uppåt till H-huset. Sen så ner. Jag går in för ett anfall så får vi se om det här funkar eller inte. Jag glömde Master Arm igen. Robot, bryt. Den missade. Då vet vi att det inte är robotar i området alltså. Odin, vi har precis blivit påskjutna av manpads från marken nära målet. Men inga förluster. Ja, nu ser det ut att tacka. God verkan i målet. Pick up. Kan de ge fan i mig? Jag bedömer målet som utslaget, vad säger du? Ja, jag håller med. Odin Lightning, målet är utslaget. Vi har lekt måltavlor för fiendens man på här ett tag. Vi sticker hemåt. Odin, Roger. Odin har Founder någonting de behöver få en bomb på, för jag har en GBU till här om den behövs. Ja, Odin Lightning, de behöver nog inte klara. Jag tror inte det. Så det kanske kan vara bra med lite hjälp. Okej, Sonic ändrade planer. Vi flyger mot där vi hörde att Thunder agerar och ser om de behöver hjälp. Lightning från Thunder, vi kan lägga en rök när vi kan behöva bekämpning. Ja, copy. Thunder, det är uppfattat. Lägg rök där ni vill ha GBU. Vi har en GBU var, så det är vad det får. Ja, det är uppfattat. Hjälp uppskattas. Jag går in för visual ID på skadat flygplan som läcker bränsle som har blivit beskjuten nära bojen. Jag har visuellt på scen 3 Frogfoot som anfaller konvojen. Än mindre nu. Vi har visuellt på att en Frogfoot har exploderat efter att skadats av markeld från konvojen. Jag repeterar. Frogfoot av okänd nationalitet har anfallit konvojen. Odin, jag behöver ett svar nu. Har vi hjälpstånd till flyg som anfaller konvojen? Negativt. Repetera. This is a bit negative. Jag hör inte vad du säger. Odin, repetera. Har vi hjälpstånd? This is Odin. Negative. Over. Säg positiv eller negativ. Lightning. This is Odin. Negative. Hold fire. Over. Uppfattat. Vi låter dem bomba konvojen sönder samman då. Att fälla last. Han fäller last och är inte längre tog mot konvojen. Jag bryter av. Lightning, this is it. Wrong, super. Out. Några beskjutna flygplan. Väller facklor. Lightning, this is the act in self-defense. GTS. Pull up, pull up. Out. Det verkar vara airfix där så. Det blir intressant att höra sen vad han har att skylla på Airfix.